God morgon Sverige! Välkomna till Lyssna på vanlig svenska. Det är inte tidig morgon utan det är sen morgon idag. Lite speciell dag eftersom Emma är på tjänsteresa idag. Hon lämnade hushållet, hon lämnade hemmet tidigt klockan 3:15. Hon ska köra till Örebro och hälsa på ett kontor där. Företaget hon jobbar på, man jobbar på ett företag, det är en viktig preposition. Hon jobbar på Axians heter företaget, men jag jobbar på Ikea, på H&M, på Lidl, på Volvo. Där har ni en bra regel till prepositioner. Alltid på när man jobbar på ett företag. Och ja, hon åkte upp till Örebro för att hälsa på ett kontor som företaget har där uppe. Men hon kommer hem idag igen. Alltså hon kommer hem sent ikväll igen. Så det är ju nice. Det är bra. Det betyder att jag kommer få lite hjälp i natt. Så idag har jag lämnat barnen på förskolan själv. Eller nej, jag har lämnat barnet. Jag har lämnat Livli på förskolan. För vi bestämde oss för att hålla kvar Hailey hemma en extra dag. Eftersom hon har haft hosta och en infektion. Och hon går på medicin nu. Hon är betydligt bättre. Men vi vill inte ta någon risk nu när vi ska åka skidor. Vi ska på skidresa. Vi ska köra upp till Branäs på söndag. Jag kommer berätta lite mer om det snart. Men vi vill inte att hon ska bli sämre nu inför den skidresan. Så jag lämnade Livli. Hailey följde med. Och sen åkte jag och Hailey hem igen. Och sen kom mina föräldrar. Så att mina föräldrar passar barn. Passar är ett verb som egentligen kan betyda, man kan passa en boll när man spelar fotboll, men man kan också passa någons barn, ta hand om när någon annan, till exempel jag är på jobbet idag. Och jag är väldigt tacksam för att mina föräldrar ställer upp och passar Hailey, i alla fall inte hela dagen, för jag ska försöka komma hem tidigare från jobbet idag. Men i alla fall att jag kan få åka till jobbet och att jag inte missar några viktiga saker. Självklart hade mina föräldrar inte kunnat, så hade jag varit hemma och vabbat. Men kan jag undvika det, som idag till exempel, då är det guld och gröna skogar. Guld och gröna skogar, det är förresten en väldigt känd svensk melodi, en låt som alla svenskar känner till. Så om ni inte har lyssnat på den, gå in på YouTube och skriv guld, alltså gold, guld och gröna skogar med Hasse Andersson, Kvinnaböske. Jag älskar den låten. Man blir på så bra humör när man lyssnar på den. Så det kan jag rekommendera er. Plus att ni tränar svenska. Musik är ett perfekt sätt att träna svenska på. Nu vet inte jag om ni hör detta ljudet, men där finns ett väldigt irriterande ljud här inne i bilen. Det låter som om någon visslar. Och det är alltså mina takräcken som jag har monterat på bilen för att vi ska ha en takbox när vi kör på skidsemester. Det tror jag pratade om förra vloggen också, att jag monterade
takräcken eller inte takräcken, takfäste. Jag har takräcken på bilen. Och på takräckorna monterar man takfästen, tror jag. Och sen monterar man takboxen. Och det är ju för att man ska kunna ha extra förvaring när man åker på skidsemester. Men det visslar väldigt irriterande. Så jag hoppas att ni slipper höra det. Så, vad har hänt i veckan? Vi har ju haft då, barnen har varit sjuka. Alltså det är barnen och jag och Emma, vi har varit sjuka i princip hela februari. Så vi hoppas nu att vi är friska nu till skidsemester. Vi var på en väldigt kul grej i torsdags, måste jag säga, torsdags kväll. Vi åkte på stand-up. Vet ni vad stand-up-komiker är för någonting? Det är ju en person som är rolig, som pratar uppe på scen och skämtar om olika saker. Att skämta, att säga roliga saker, det är att skämta. Så vi tittade på en person som heter Al Pitcher. Och han bor i Sverige, men jag tror att han är från Nya Zeeland eller Australien eller någonting sånt. Och han har då gift sig med en svensk kvinna. Han bor i Stockholm. Och han skämtar ju jättemycket om svenskar och svensk kultur. För han kommer ju från ett annat land, en annan kultur. Och han tycker att många av de sakerna som vi gör är väldigt roliga och konstiga. Och det känns som att alla svenskar tycker om eller tycker det är roligt att man kan skämta om vår kultur och hur vi är. Utan att ta illa vid, utan att bli, vad ska jag säga, utan att bli, ja, inte arga, men att man blir kränkta. Precis, utan att bli kränkta och arga, utan vi tycker det är kul när man skämtar om vissa saker. Så den här showen, stand-upen, är på engelska, så man måste kunna engelska. Men han använder ju då vissa svenska ord som han tycker är roliga. Och hans uttal är ju helt fantastiskt. Till exempel han har svårt att uttala sjukhuset. Så när han ska säga det så låter det så himla kul. Så, men annars, han skojar mycket om svenskheten. Det här med till exempel att vi svenskar, vi brukar krama varandra när vi träffas. Det är inte så, tjena, utan vi kramar varandra. Och han tycker alltid att det är så svårt när man ska kramas. För han säger till exempel att om man kramas för kort tid, då är man konstig för det. Och om man kramas för länge, då kanske den andra personen tycker också att man är konstig. Han skämtar jättemycket om midsommar, om att svenskar tycker om att stå i kö, att vi har till exempel det här alarmet som jag tror det är ett larm som heter Hesa Fredrik, som är ett larm om det skulle hända någonting farligt i samhället, om det blir krig eller någon olycka där människorna måste bli varnade, så heter ju det Hesa Fredrik. Och han skämtar mycket om det. Det var superkul. Jag hade inte så höga förväntningar. Det betyder att innan jag åkte dit så tänkte jag, hur kul kan det vara? Jag kommer säkert inte skratta. Lite negativ inställning. Men jag skrattade jättemycket. Han var härlig. Och det var superkul. Kväll, det varade ungefär i 1,5 timme. Det var i Eslöv där jag jobbar. Och det var jag och Emma. Vi lämnade kvar barnen med mormor
som nattade dem. Och sen var vi där, jag och Emma, och vi var där tillsammans med Emmas chef och hans fru. Som det var första gången jag träffade dem, och det var trevligt. Super snälla, trevliga människor. Och ja, det är så jag tycker om. Enkelt, det ska vara enkelt, trevligt, inte komplicerat. Så mycket bra. Denna helgen som kommer är det alltså skidsemester. Och vi åker, jag vet inte, jag tror vi åker, pinsamt, jag vet inte där vi åker, men jag tror att vi åker på söndag morgon tidigt, 4:00 kanske, lämnar vi Lund. Det måste vara tidigt på söndag morgon, för vi kan inte lämna på måndag morgon, för det är söndag. Vi har vårt boende från söndag till torsdag. Så det är inte en hel vecka, utan ja, 5 dagar. Eller vad det blir. Söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, ja. 5 dagar, men det blir ju inte 5 dagar i backen, utan det blir kanske 3-4 dagar i backen. Men det är en bra, det är en lagom, typiskt svensk igen, lagom, ordet lagom. Men jag tror att det blir lagom med 4 dagar i backen med barnen, eftersom de aldrig har åkt skidor för. Så vi vet ju inte om de tycker att det är kul att åka skidor eller om det blir en succé. Jag tycker om att åka skidor. Emma älskar att åka skidor. Hon är uppväxt med den traditionen att man i familjen åker skidor varje vinter. Det är inte jag. Jag blev intresserad av att åka skidor när jag var mer vuxen. Så jag åkte skidor kanske 3-4 gånger och försökte lära mig. Och sen gick jag över och åkte snowboard. Så då fick jag lära mig det och blev okej på snowboard. Jag bara åkt kanske 5-6 gånger snowboard, så det är inte många gånger. Men nu så måste vi och jag gå tillbaka till skidorna. För det passar bättre om man har barn. För det är svårare att hjälpa barnen om man åker snowboard. Så det ska bli intressant, för jag har inte stått på ett par skidor på över 20 år. Nej. Så det kommer nog ta 1-2 dagar för mig att komma in i det och komma tillbaka. Jag hoppas det är så här, lite samma som när man lär sig cykla. Man lär sig cykla en gång och sen kan man det resten av livet, hoppas jag. Eller så kommer det ta lång tid innan jag lär mig åka skidor igen. Så det ska bli spännande. Det är jag, Emma, Hailey, Lively och också Emmas mamma som följer med. Så hela bilen är full. Vi har lagat mat hemma och fryst ner i matlådor, så vi ska ha med oss så att det ska bli billigare, för vi vill inte gå ut och äta, för det är så dyrt. Och så där, ja, nu är jag hemma från jobbet. När jag körde till när jag spelade in så bröts filmen för att mitt lagringsutrymme på telefonen var slut. Så om det bara bryts så här, jag vill inte bara ladda upp en film bara boop, där det bryts, utan jag ville faktiskt passa på att säga tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa vlogg. Det kommer att bli paus nästa vecka eftersom vi är på skidsemester. Men sen är jag tillbaka och då kommer jag berätta allt om skidsemestern. Ta hand om er.